Jag har redan fyllt en korg med barnen på smink. Mm-hmm. Just nu är vi på, på akuten med Elise. Varför är du ledsen? Så har jag nu svarat på tävlingen. Ser kvittot här. Yeah. Kom igen, bli grönt! En. Ah, under tiden vi väntar på att det ska bli grönt. Var ska vi någonstans spela? Tre. En, två, tre. En, två, tre. En, två, tre. Nej, en. Nej, men sluta. Till Ullared. Vi ser till Ullared just nu. Och vad ska vi göra Ullared, Bella? Ja! Vad ska vi till Ullared? Vad ska vi göra Ullared? Ska shoppa. Vad ska vi shoppa? Vad är det något speciellt vi ska shoppa på? Present till min kompis. Ja, men förutom det. Vi ska, vad ska vi lägga fokus på liksom? 100 paket trosor till min syster. Ja, men. Halloween. Halloween, tack. Vi ska shoppa Halloween grejer på Ullared. Vi har precis varit på Liseberg. Yes. På väg från Göteborg. Precis var vi där. Ja, precis var vi där. Så har ni sett avsnitt får ni hoppa in och titta på det. Och har ni inte lyssnat på vår nya låt Tjena så hoppa in och gör det. Och lägg ner alla spellistorna som ni har och gilla och likea och sånt så här. Och när ni håller på, ta och prenumerera på kanalen och tumma upp denna video. Så hoppar vi till Ullared. Yeah. Here we go. Tjena, tjena! Varmt välkommen till familjen Alcombe på GKs. Och Bella kommer kissa på sig, kom nu. Håller du på att kissa på sig? Jag kommer kissa på. Det är ju ganska bra content. Nu ska vi se när Bella kissar på sig. Ja. Hur länge kan vi vara i bilen innan Bella kissar på sig? Kissa på sig. Innan kissa på sig. Okej, så att vi faktiskt pullar er nu och får shoppa. Mm. Så att vi ber oss in direkt och sätter bilen på laddning också. Bella måste gå på toa. Så, 65-20 är det då vagn. Du vet det, inte glömmer det. Akta, jag har en sån chocker, jag har en chocker på den. Tack, du ska på mig. Du har skadat jackan, du skiter det. Ja. Ja, det är farligt. Men vi ska ändå gå in nu. Vi ska ändå gå in nu, det får jag göra. Det är sant, Ola. Va? Det står Ola redan. Skiter du? Kissa på mig. Ja, men kissa på dig gör du väl inte? Jo, det gör jag. Okej, välkommen till vloggen när Bella kissar på sig. Ja. Här snackar vi bara om kiss här i början. Tror man inte att ha några Halloween här. Det är så fel för det. Du hoppar en massa annat. Ja, det kan vi göra. Djur istället. Klarar du på? Ja, det är sant. Ja, då är vi inne. Ja, nu är Bella på väg in till toaletten. Jag står här och står dumt. Som vanligt. Ja, vi skulle vilja ha lite smink också om vi ändå har. Mm-hmm. Lite Elise, kanske du har lite smink? Lite. Innan vi fortsätter, när Bella shoppar, det är mer Bella som shoppar, så skulle jag faktiskt vilja säga en snabb sak. Och det gäller Elise bland annat. Jag vet om att det är jättemånga som har frågat oss hur det är med Elise. För er som följer oss på vår Instagram har sett att Elise och jag åkte in till akuten. Jag filmade lite grann när vi var på akuten och det är kanske väldigt jobbiga videos emellanåt. Och titta på framförallt för mig som pappa. Men jag känner ändå att jag skulle vilja dela med mig av det. Eller jag har tänkt på det ett tag om jag verkligen vill göra det. Men så har jag väl beslutat mig nu att jag vill göra det. För att först och främst att det är så många som undrar hur det är med henne. Och vad som hände. Och sen för det andra att jag tycker ändå det är viktigt att uppmärksamma vad som hände på akuten. Vi var på akuten alltså i nio timmar. Det hela egentligen började med att Elise fick feber innan då vi kom till akuten för att typ ha varit sjuk i 2 veckor redan. Eller ja, 1,5 vecka han har varit sjuk kanske. En och en halv vecka han varit sjuk. Han har haft feber jättelänge. Vi har varit på vårdcentralen 2 gånger med Elise. Hittar ingenting som är fel och de vill inte skriva ut någon penicillin till henne. Vilket de inte ska göra om inte de hittar något fel på henne såklart. Och vi trodde ju någonstans att hennes feber var på väg bort. För när vi var på Liseberg sen, då var hon feberfri. Och då hade hon varit feberfri dagen innan. För övrigt så kommer hela den Liseberg-videon när hela familjen var på Liseberg kommer komma lite senare. Om typ 2 veckor kanske. Vilket fast mest är inte det det handlar om. Och när klockan var 5:30 på eftermiddagen på tisdagen. Ja, precis. Tisdagen var detta. Tisdagen. Så den bilden som ni såg på framsidan när Elise ligger på sjukhus var tisdag 11:00 på kvällen. Klockan var 5:30 på eftermiddagen. Elise hade precis sovit. Och observera nu att detta var typ dag 9 när hon var sjuk. Utan att febern har gått ner någonting. Då har hon haft konstant 39 graders feber. Förutom då de 2 dagarna, fredagen och lördagen. Och sen helt plötsligt på kvällen när hon vaknade så vaknade hon med nästan på 41 graders feber. Och hade detta varit
Alltså så typ de första 2 dagarna eller 3 dagarna, 5 dagarna på febern, så hade jag kanske bara, ja men nu är vi uppe i en topp liksom, och sen efter det så kommer det gå ner. Men nu var det 9 och då fick jag lite panik för att hon var nästan på okontaktbar liksom. Jag väckte henne och hon vaknade till och så sluddrade och liksom sen somnade hon direkt igen och var helt väck, alltså 41 graders feber, så alltså, det skojar man liksom inte bort. Jag ringde akuten, eller jag ringde till 1177, Katrin ringde till hel- och kvällsmottagningen. Det var skitlång kö. Jag sa bara, skit i detta, vi sticker in till akuten. Och det är då här jag började filma lite grann när jag var inom akuten. Men in rätt snabbt, snabbt, det kanske tog en timme kanske innan det blev vår tur. Och då blev vi tilldelade ett eget rum. Det är då här första videon kommer. Så jag då att Elise har febern börjat gå ner lite grann nu, för att hon tog en Ipren lite tidigare. Så att, men ja, så här gick det. Nu kommer här. Ja, just nu är vi på akuten med Elise. Vi har precis fått ett eget rum. Och Elise mår lite bättre just nu. Hur mår du, Elise? Bra. Mår du bra? Lite. Får jag känna på dig? Ja. Saken är så här, i premien började vi verka. Ja, för en timme sedan. Så det är skönt att få ner temperaturen i alla fall. Men ja, och de har väldigt mycket att göra här tydligen. Så vi får väl se när vi får hjälp. Klockan just nu 20:10 på kvällen. Så att vi får hoppas att det här går snabbt. Eller hur, Elise? Du har fått lite dricka. Vad har du fått för någonting? Äppeljus. Och här är så. Alltså här. Här, titta. Äppeljus. Vad gör du på iPaden just nu? Vilken pro man är som tog med iPaden. Det var tur att du tog med den, va? Och du tog med laddare också. Det värsta är, jag har inte, här utanför är bara 30 minuters parkering. Och jag hoppas att parkeringsvakterna är generösa. Jag själv har fått halsfluss. Ja, jo men jag kan trycka på knappen för att de ska hjälpa mig att flytta bilen. Det får ju vara med dig, gumman. Bry dig inte om det. Får jag böter så får jag böter. Vad ska jag göra liksom? Det är viktigt att du blir bra. Ja, men vi fortsätter att hålla uppdaterade. 20:10 som sagt. Vi ser när läkaren kommer. Vi måste vänta tills det är vår tur. Du. Ledsen. Pappa är ju med dig. Det gör den här till golvet. Men det gör de. Ska jag gå ut och fråga? Vill du det? Jag kan gå ut och fråga dem om... Så om du tror du att de har glömt oss då? Det tror jag inte. Men jag kan gå ut och kolla. Okej, ska jag göra det? Mm, då gör jag det. Åh, nu börjar jag också bli trött. Hör, Elise. Stackarn. Det låter så jobbigt för henne. Klockan är... Jag har slängt ut klockan. Klockan är 11:30 nu. Fortfarande sett på läkarna. Så... Ja, jag hoppas att snart kommer jag skittrött. Jag har liksom halslös själv. Jag ska försöka sova. Den här jävla... Pinnstolen alltså. Ja. Oh, det är klockan nu 2:30 på natten. Och nu har läkaren varit här. Hur är det, Liz? Varför är du ledsen? Vi ska hem. Vi ska hem. Lyssna här nu, Liz. Nu har läkaren varit här. Och det visar sig att du har hals... Vad heter det? Halsfluss. Så du ska få bra medicin. Och de är här borta, de kan hjälpa, de hjälper oss direkt. Jag har varit här nu i 8 timmar. Men det går snabbt, kumma. Jag vet att du är trött nu. Okej? Okay. Och sen ska vi hem så fort hon har kommit. Hon kommer nog när som helst och hjälper. Så blir det bra, gumman. Så kommer vi hem, okej? Okay? Nu sover vi vår egen säng. Vad ledsen. Du. Amen. Hur många gånger har jag slått till den? Många gånger. Du är jätteduktig, okej? Okay?
Ja, det var det lilla jag filmade under sjukhusvistelsen. Men som ni hör här så hon andas, tungt att andas. Är ju väldigt ledsen, Elise också. Idag i alla fall mår Elise bra. Jag vill också bara säga en väldigt snabb sak om detta. Det är att när något sånt här händer, som mig, som du föräldrar, så kan inte jag låta bli att tänka på alla dessa multisjuka barn och föräldrar, cancersjuka barn och deras föräldrar. Alltså man är så himla maktlös som förälder. Alltså så otroligt starka. Alltså här sticker jag in där. En gång jag får panik över min dotter och så här. Vi får lite medicin, penicillin och sen går vi ut därifrån och sen några dagar det är bra liksom. Men tänk ändå konstant vara på sjukhus som föräldrar. Och inte vet ödet för sitt barn. Vad som kommer hända med sitt barn. Denna videon vill jag tillägna till alla er föräldrar. Och alla er barn som har det tufft. Som hänger på sjukhus konstant. Som är både multisjuka, har cancer. Eller några andra allvarliga sjukdomar. Hoppas att ni återhämtar er. Och ni slipper vara på sjukhus. Jättetufft för mig att berätta också. För att det var så mycket känslor. När jag var på sjukhuset den dagen. Så att jag lägger en extra tanke till er. Både idag och i all framtid. Hur lyckligt lottad man faktiskt är. Att man faktiskt är frisk. Det som är väldigt viktigt är att livet är alldeles för kort. Gör det bästa utav ditt liv. Lev ditt liv som du vill göra ditt liv. Och liksom sprid kärlek, sprid glädje. För livet är för kort. För att hålla på och sprida massa hat och hålla på och vara taskig mot folk och sånt här. Var snäll och sprid glädje. Så kan vi inte göra det så hade det varit betydligt sjukt mycket. Okej? Okay? Nu ska vi tillbaka och se hur det går med shoppingtur med Bella. Kom, kom! Smink-kläder. Den här, Ola. Är det bra? Mm. Brukar du använda den? Nej, min kompis har den. Ja. Så jag brukar låna den. Mm. Det finns en kit här med smink-kit. Med massa smink-kläder. Till Elise, tänkte jag. Jag har smink-kläder. Jag har två stycken. Ska du köpa sådana här till Elise, kanske? Så, kan vi köpa? Jag ska köpa. Nej, den är perfekta. Jag lade den här. Mm. Köp den här till Liz. Kolla här, han var ju en på barnen. Sen tar vi. Jag lade, hon kommer bli skitglad på henne. Sån här. Är det något med sånt mamma? Jag använder mamma sånt också. Beauty blender. Ja. Jag vet, jag tror att hon har ett man använder borste på det. Ja, okej. Okay. Nu har vi lite ögonbrynsknivar också. Vad var det här för någonting? Det är som man byter ut borstarna? Nej, det är som man borstar bort. Om man tar ett mascara så kan man borsta bort så här, så det blir så här klumpigt. Ja, okej. Okay. Sån här är ju... Elis kan få den, jag kan få den gråa. Okej, okay. Mamma då? Mamma kan också få den gråa. Mamma brukar också använda sån. Brukar hon? Jag vet, jag har sett den någon gång. Okej, okay, redan fyllt en korg med bara massa smink. Mm-hmm. Nu ska vi köpa där 100 pack trosor till Elis. Ja, trosor till Elis, kök. Mm-hmm. Vi hittar till med lite skikläder till Elis. Vi får lite nya skikläder till vår skilresa. Jultorget, det är ju lite tidigt. Ja. Så hon har jul. Där ser jag en kvast i taket. Nej, här har vi inte. Här har vi grejer. Vi har lite fejkblod. Mm-hmm. Fejkblod. Kan du räcka med en? Ätbart med hallonsmak. Okej, okay, vi kan se vad vi kan göra med det. Vad som handlar som hand. Du har ju redan en sån här så liksom. Ja, jag har. Köper du sån smink också kanske? Jag vet inte om vi kommer behöva använda den, men vad vill du vara jag? Jag vet inte. Håll vagnen. Sådana här. Nej, den var fula. Salladsbestick. Jävlar, ska man ha den? Kommer du ihåg hur alla ville ha vara den förra året? Ja. Den här, den ser trevlig ut. Var detta allt? Köp honom. Deklaration. Ja.
spindelnät. Köper tre sådana spindelnät. Kanske fyra köper vi. Ja. Grannan också. Sådana här surar, ska vi köpa sådana surar? Mm. Vi tar sådana här. Serpentiner. Ja. Nej, fel vagn. Fel vagn. Lite fan. Ta upp en sån här. Så får vi. Spindlar, lite ormar. Lite mindre spindlar. Ta de här också. Som vi aldrig gör egen pumpa så kan vi lika bra köpa en sån här. Lite fotspår kan man väl aldrig få flitigt av. Tänkte man ha sån här på utomhus kanske. Ah, det är för spegel. Spegeltext. Damn. Det kommer att komma en separat video när vi pyntar, så att ni får hålla utkik. Vad är detta för någonting? Alltså det är bara skelett, det är ingenting annat liksom. Vad var det nu? En skelett med tummen upp. Mm. Vad gott. Vad är det utanför? Tummen upp. Jag måste gälla. Ja, nu har vi faktiskt plockat en av varje av allt Halloweens sortiment på Gekos. Typ. Nu åt vi precis på sportbaren. Jag vet inte rätt. Varför har du ansiktsmasker? Jag visste, det var precis i starten. Ja. Där jag köpte Elis ansiktsmasker. Sportsbaren. Det var ändå helt okej. Okay. Ja. Det var det. Helt okej. Okay. Helt okej. Okay. Knappt. Vi kommer på en snabb sak, Gud. Ställ dig. Ja. Det finns ju jättemycket hundgrejer. Hon behöver ha mycket hundgrejer. Vad sa du, hund? Hon är hund och hon behöver det. Hon är hund och hon behöver det. Så hon tuggar sönder hela inredningen, vilket hon brukar göra. Ja. Nästan. Din nya sko. Just nu är vi i hundavdelningen. Jag glömde trycka filmknappen. Så vi hittade två grejer här, eller tre grejer. Den här, den här. Och den här. Och den där. De här lär hon byta sönder. Jag ska göra. Du köper en sån till hon. Ja, hon har älskat. Hon älskar pipa också. Boll. En boll. Vi kör på den istället. Hon är en golden ju. Ja. Den här har hon svalt. Ja, den har hon gjort. Hel. Vi köpte hans godis. Ja. Åh. Den är ramlade drömmen för. Köpte hon sånt henne? Mm. Ja. Lär finns ännu större. Nej, de. Jag ska bara se till så att de är från... Så att de är från Sverige. Jo, men det är de. Här, ska vi sätta till. Åh, jävlar. Trick or treat. Du köper den till honom. Jävla. Du köper den. Nej. Det lär ta tid. Ja, det får vi hoppas. Köper den till honom. Yeah. Jag vinner den i bilen ens. Ta en sån där också där inne. Såna. Såna, ja. Fast det är ju såna ljus ju. Vad sa du? Vill du ha såna ljuskött? Det är kyckling, det är kyckling. Det är som de vi brukar ha. Ja, men det blir bra. Kyckling. Chicken, chicken. Hon, alltså hon... Sen måste jag pröva detta som kanske något godis så här. En ganska bra godis som man har så träningsgodis som hon tar. Ja. Vi köper den här istället. Istället för den här stora. Ja. Det gör vi inte den här så jävla otymt. Ska jag lägga den där? Ja. Ja. Shit. Alltså det här. Om någon får detta imorgon hon kommer ju... Det kommer att se henne på den här veckan. Oh. Så tar en sån här vattenskål. Det här är en vattenskål. Ja. En portabel som fick med sig. Den är så. Så, nu klarade jag. Ja. Så, nu är vi done. Senaste. Jag tror att jag lägger på 300 spänn. Ja, vad tror du? Jag tror det är 300 kronor. Jag tror att det här kommer kosta 4500. Nej, inte så mycket. 3500. Jag tror det kommer kosta 3652. Okej, okay. Då tror jag 3000 kronor då. Förresten, jag ångrar mig. Vet du hur mycket jag tror det kostar? 5500. Ja. Vad tror du? Du måste ångra dig. Ja. Vad tror du? 4
Efter en tung uppförsbacke så har jag nu svarat på tävlingen. Så jag kvittot här. Jävlar. Skitlång kvitto. Okej, vad skrev du? Vad chansade du på? Ja, snygg bild. 4582. Och jag 5120. Ja. Svaret blev 4431. Jo, fan vad nära jag var. Jag var skitnära. Ja, du var riktigt nära var du. Jävlar, fan vad sjuk. Du diffade med 20 kronor. Ja. Bra jobbat. Jag är så vild. Ja, bra jobbat. Ja, det var allt för denna shoppingvideo på Ullared. Men glöm inte prenumerera, bli nere för mer kombi. Lyssna nu på vår nya låt. Tjena, om inte redan hört den. Och lägg in alla spellistor och allting. Så ses vi i nästa video. Så, hej då!